Hej, vi ska visa hur man gör en scorpion kick. Ja. Och jag kan börja. Ja. Och prenumerera på vår kanal och likea den här videon. Så är ni ju riktigt. Detta blir perfekt. Som ska visa. Nej, det gör inget. Han får köra om. Nej. Det var mitt fel där. Jag skulle kasta bättre. Okej. Okay. Jag ska kasta lite bättre. Jag slutar nu. Nej. Okej. Jag slutar inte. Vilket kast, Emil. Ja. Wow. Det var riktigt bra, eller hur? Kan jag verkligen inte. Kolla, kolla. Får jag sluta nu? Nej. Okej. Alltså, ta det lugnt. Varför vill du sluta? Ja, exakt, det är kul att spela in. Jag är mer sur. Oj. Nära den. Ja. Okej, då nu gör Ola lite olika saker. Okej, då gör scorpion kick nu. Nu får ni lära er andra saker. Ja. Men nu ska jag göra scorpion kick. Tror jag. Men Ola! Ska jag sluta? Nej! Alltså tyst! Vi sa att det skulle vara tyst, okej? Okay? Okej! Okay. Nej, men jag bara... Skulle du tagit med vins, det där? Ja, men okej, jag är okej. Ska jag stänga av? Nej. Men Ola! Okej. Om du inte klarar nu, för nu börjar det regna. Och då, Ola, du har två gånger på dig. Okej. Oj, förlåt. Det hjälps inte. Nej. Okej, då nu måste vi skynda oss. Fail! Nej! Åh! Skynda då! En gång till. Okej då, en gång till nu. Och om man failar, då så får vi... Tyvärr. Då säger ni att jag inte har några kunskaper i... Okej, vi måste in! Okej, glöm inte att likea videon och prenumerera. Och kom ihåg, jag har ingen kunskap i Scorpion Kick. Nej, han suger. Ja, hej då.